fylla vatten också då. Ja, just det. Åh, fy vad det luktar. Jag tror vi kan slänga av den. Ja. Nu ska vi se. Det tar ett tag innan man lär sig den här panelen. Men i vår förra bil så hade jag väl stora problem som jag aldrig skötte det. Det var så svårt att dra iväg själv. Den här gången tänker jag att jag ska lära mig hela allting så att jag kan åka själv. Jag har nämligen barn på annan ort som jag vill hälsa på. Larm. Du ska på larm för färskvatten, den som är till höger där, eller vänster. Den? Ja, tryck på den. Okej. Okay. Men du, när vet man när gråvattnet är tomt? Ja, larma. Det kan jag säga till. Okej, okay, för det... Jag knackar när det är... Ja, okej. Han är lite nyfiken för han kan inte riktigt lita på mig. Men han som har lite svårt med att släppa iväg mig på egna resor. Jag har kört ambulans. Jag kan faktiskt köra bil. Det är bara det här som är svårt att sköta detta. Har den slutat nu? Har den slutat rinna nu? Jag tror att den slutar rinna men han signalerar inget. Har det slutat rinna? Han hör dessutom som en, jag vet inte vad. Han hör jättedåligt. Det slutat rinna. Nej, piper i alla fall. Va, rinner det fortfarande? Men det piper larmet nu att den är full. Ja. Men det verkar inte vara. Nu lyser det. Jag ser. Jag tittar. Den är ju lite kvar där. Ja, men... Så jag har larmet och så kör vi lite till där. Och gråvattnet rinner fortfarande? Ja, det rinner fortfarande. Jag knackar. Okej. Ja, nu kan du släcka den. Jag släcker den där. Det är lite kvar för den andra, va? Nej, vad gör jag nu? Nu gick jag väl duschen istället. Ja, det är lite kvar på den andra. Nu låter det som en bävlig full här. Ready to go. Vi har stått på... nu blir det spegevent. Ni får tåla det just nu för jag har inget redigeringsprogram i någon dator utan... För min dator är inte tillräckligt kraftig för att köra redigeringsprogram så att jag redigerar min telefon. Jag springer in och pinkar där, va? Ja, det. Vi har stått här vid Skanörshamn. Vi har varit helt fantastiskt. Det har varit så fint. Vi har inte haft jättefint väder men det har varit en väldigt fin plats. Och nu har vi ätit frukost och vi har städat och nu tänker vi dra uppåt. För nu har vi sett att det ska bli lite soligt närmare Halmstadtrakten så vi har bokat plats på Strandgården. Halmstad. Ska bli mysigt. Så vi drar dit. Så välkommen till våran kanal. Ja, här står jag och väntar på min fru som har nyckeln på våra cyklar. Ska ut på cykelskolan. Nu ska vi testa nu. Det finns en cykelbana också väldigt fin. Vi körde en delvis på den igår. Till gull. Hette det nu då? Det är inte guldbränna, gull. Gull. Ah. Gullmarsvik eller något. Nej, det kan ju inte vara vik, vi ligger mitt på land. Men... Val. Gull. Vi kan inte komma ihåg var vi har varit. Det tror jag att man gör film, för vi kommer aldrig ihåg var vi har varit.
Heter något på gull. Vi kommer att lägga in det sen. Han klarar inte den här kameran. Han vet inte hur den funkar. Så därför så är det lite krångligt just nu. Ja, men vi återkommer närmare gull. Någonting. Här har vi det. Ska vi verkligen fortsätta den här vägen rakt? Ja, den är cykelvägen som går till Gullbrandsen. Om jag kommer ihåg från igår så var det skyltat som sa det, en cykelväg till Gullbrandsen. Okej. Så det känns tryggt. 2 kilometer borde vi klara. Överlag så har det ju varit väldigt lite folk på vägarna den här påsken. Ja. Väldigt lite husbilar faktiskt, förvånansvärt lite. Vi ser ju husbilar givetvis, men man trodde det skulle vara knökfullt överallt. De står hemma precis som den där. Ekorre. Jag ser en massa ekorrar överallt. Jag ser inga ekorrar. Nu kommer vi passera Bengts camping också här. Det verkar cool. Camping. Ja, någon sån här kiosk med fisk eller något? Nej, det var en pizzeria. Tror jag. Var det inte en pizzeria? Ja, det var årets märkligaste pizzeria i så fall. Det är en liten sån vagn. I en vagn, matvagn. Okej. Ja. Vi ser ett jordbruksredskap här. Jag funderar på om det är en ringvält eller tallriksplog. Det kan vara en tallriksplog. Eller ring, jag tror det faktiskt är ringvält. Men hur kan du allt sånt här? Men om det är någon, jag har varit jordbruksodlare. Men vi hade visst, så mycket fina grejer. Patrik, jag var jordgubbsodlare, det är i Näs. Där borta står en harv i alla fall. Men det kanske är någon bonde som ser detta som kan lägga en kommentar. Är det en ringvält eller en tallriksplog? Jag tror det är ringvält, är det mer sådana här djur liksom som är... Ja, men någon bonde, skriv en kommentar. Jag är nyfiken. Tack. Vi har tappat bort oss. Vi vet inte var tempo ligger. Husbilspolar här framme. Väldigt fint sommarstugområde. Till och med en kabel. En 880-2022, va? Det är en Mercedes. Det där var våran dröm. Det där var precis våran dröm. Sen tyckte vi att den var lite för lång. Väldigt fin. Tyst det blev. Thank you.
Har vi det gött? Fantastiskt. Helt fantastiskt. Snart för mina kaffe, älskling.